Men vad är det, utredningen? God morgon! Ja, vi sätter igång och tar hand om våran kropp som vanligt. Ni som fortfarande ligger kvar i era sängar är fullspuffis. Eller är det då? Nu börjar vi sakta upp, skaka loss lite grann. Så där, ja. Och så sitter vi ner igen. Pendla med kroppen fram och tillbaka. Börja sakta och röra armarna. Där, vi känner det cirkulationen. Den kommer igång igen. Så ja, och så tar vi ta nacken och gör kraftigt tryck uppåt och kraftigt tryck neråt. Så pannan och hakan fastnar på sina rätta platser igen. Så där ja. Nu kan vi sakta börja röra oss lite lugnare kanske. Börja sakta använda båda armarna, båda fötterna. Pendla fram och tillbaka. Cykla. Vi lägger oss på rygg och sen så börjar vi sakta lägga upp hela taket.